Nej, ta den tillbaka. Nu ska vi köra igenom den absolut sista delen då. Det är Ragnos grav och det är där vi ska stoppa Tyrion. Tavion, this stops here. Ah, Kyle's good student. You're too late. Soon, Marka Ragnos will return and obliterate the Jedi. The Sith shall rule again. You're delusional. Kyle told me all about you. How you went crawling away after he defeated you. Silence, whelp! I will make Kyle Katarn's failure complete. My victory? Rosh's corruption. And now your death will drive him to the dark side. Never! Am
här. Då ska vi besöka Therion. Jag tror någon som är en fyrtråd. Nu är det lite svårare än det är intressant. Man får försöka den här stålen. Nu ska vi försöka till en stöd. Jedi Knight, Ragnos. You will kneel before me. Hold on, I don't know. Jedi. I don't know that faraonerna brukar ha. Ser på kontinuitet eftersom när de spelade Trotor, Knights of the Old Republic, som kom ut samma år som det här, då är det ju bara 1000 år innan som Magnar Ragnar styrde det här Sith-imperiet. Och i Trotor, då är det ju det där Sith-imperiet som han styrde, och det är ju den man slåss mot i det spelet. Så det är inte kul med den här kontinuiteten. Men som sagt, det är ju de gamla Expanded Universe, det är ju inte den här Wall-Efter-Jäder, den byggdes tydligen 1000 år innan det här spelet. Så när han stod och då fanns inte Wall-Efter-Jäder. Den formades och skapades. Och så blir det när Magnum Ragnar stod och då fanns inte Let's go.
jag använder full speed. Bara... No! This is impossible. I will return, Jedi. One day I shall return and annihilate you all! It's over. Ragnos will not be resurrected. The scepter is destroyed. And Tavion? Dead. Ragnos had possessed her. Her body couldn't withstand the corruption. When I destroyed the scepter and Ragnos left her body, there was nothing left. Jaden, you did more than we could have ever hoped. You have become a true Jedi. Thank you, Master Skywalker. But I couldn't have done it without Kyle. Don't get all mushy on me, kid. Come on. Let's get out of here. Heard from the New Republic. The Imperials supporting the Disciples of Ragnos have been defeated, and the remaining cultists have been rounded up. It seems they lost their powers when the Scepter was destroyed. I hope that's the last we see of them. You know, if there's one thing I've learned, it's never say never. Rosh, I hope your experience has taught you the patience and humility that may one day turn you into a great Jedi. Yes, Master Skywalker. Thank you. Jaden. You fought bravely, resisted the dark side, and saved another Jedi from certain death. You will be a valuable member of the Jedi Order. You deserve it, Jaden. You're the best student I've ever trained, and a terrific Jedi. Thank you both. There's still a galaxy full of trouble out there. Are you ready for another mission? As luck would have it, I am. Oh, they're all... Ja, det var väldigt roligt och jag körde igen den där dörrsmåsensödjan. Och då är det slut för den här gången. Gällande vad jag tyckte om det här spelet så jag det var roligt hela serien. Dörrsmåsensödjan var roligt att köra. Och sen var det var lite så gammaldags och sådär. Det är inte ganska mycket för det. Mina favoriter är ju definitivt Dörrsmåsens 2 och Jedi Outcast. Det här spelet har varit roligt och nivåerna har ju varierat. Vissa har varit roliga och vissa har varit mer som utfyllnad på vissa banor där som jag har kört med den här. Men annars var det ju typ. Och samma som med level design. Vissa banors level design var roligt och vissa level design spelade ju jag tittar ut till varandra. Det var kul att köra så här uppdelade uppdrag på ett sätt eftersom det skapar lite variation, men ibland blir det liksom högerstånd lite frånkopplat eller annat var det inte. Så var det kul att man kunde välja krafterna och sådär. Och sen kommer jag känna att lightsaber combat både i Outcast och i det här spelet har ju varit helt värdelöst så här. Ja, det är verkligen så här skinnande diamanten i det här spelet.
lightsaber combat gameplay. Sen tror jag berättade också att så rent generellt så är ju hela den här serien bara topp av topp. Så det rekommenderas verkligen när vi spelar igenom det. Sen kan jag väl säga att jag kan ju också berätta att valet, om man hade valt den mörka sidan, då hade du dels fått slåss mot Tyrion där. Men sen hade du inte fått slåss mot Magnus Ragnar, utan du hade istället behövt slåss mot Kyle Katarn istället. Inte det är den jävla master, och det hade varit, det är en jävla ställning om man väljer den valet, men den är ju gott så. Det är lite tufft det kan man säga. Och det som händer om man avslutar med mörka sidan, då slutar det med att Jaden, han lyckas besöka Kyle, han dödar inte Kyle, men han lyckas fly. Och sen hoppar han till det där, den där kyrsliga kryssaren vi såg där i slutet som blev attackerad. Han kliver ombord på det och sen så tar han över det och blir en fly sån här sifflådor som och sen var det så. Och så säger, får man höra sen mellan diskussion mellan Kyle och Luke att de måste stoppa den och så där. Det låter ju som att det skulle bli en efterföljare, men det blir ju inte. Men det hade kunnat vara det. Det hade kunnat vara en bra följare egentligen, att man får köra Kyle i nästa spel. Men nu blev det inte så. Ja, så men det var allt på den här gången och jag kommer ju inte att köra dem igen och här, utan får nu se i kanalen som vilket spel det blir, spellistan. Hoppas ni tyckte att det var ett underhållande och ni får ändå se roligt att se den här serien. Jag vet också att det gäller matematik att